och glad Halloween. Idag så ska jag laga en pumpasoppa och jag kommer servera den i pumpaskalet. Kolla va? Kommer bli superballt. Så vi kommer gräva ur pumpan, använda pumpaköttet. Och sen kommer vi göra soppan och smaksätta med lök, rotselleri, lite vitt vin. Så kommer vi toppa med oliver, chilisås och crème fraîche. Det kommer bli helt perfekt. Vi börjar med att kärna ur pumpan. Nu håller jag på att skära ut ett mönster så att locket ska bli lätt att lyfta av. Och jag skär i zigzagmönster för att jag tycker att det blir snyggt och lite häftigt. Men försök ha en ganska jämn linje så att det är lätt att lyfta locket sen. Det är nu ni ska bjuda in barnen, för det här är ju superkul att rensa ur pumpan. Sen så kommer jag bara gröpa ur den här pumpan och så kommer jag skära bort fruktköttet. Och den kommer jag rosta i ugnen tillsammans med lite extra butternutskors. Pumpan är nu i ugnen och jag tillsatt lite butternutsquash för att få i lite mer färg och extra smak. Nu ska jag börja med basen till soppan. Så vi försöker sätta ihop locket här. Det gäller ju att hitta rätt, typ så. Och i basen till soppan så kommer vi ha lök, rotselleri och vitlök. Och den ska svettas i kastrullen med lite olja. Men vi börjar med att hacka löken. Jag har rotselleri i basen för jag tycker det ger en väldigt, väldigt god och lite stark smak. Och rotselleri, det är magiskt i alla typer av soppor, grytor, vad som helst. Och det som kommer hända nu är att jag kommer steka det här tills det har fått lite, lite färg. Sen ska vi på med vin och sen ska vi ta pumpa direkt från ugnen och ner i kastrullen. Nu ska soppan koka i 15 minuter. Sen ska vi krydda upp den med lite soja, salt, peppar, citron. I med grädde och så ska vi mixa den krämig och sen ska vi servera i den här pumpan. Det är ju det som är hela grejen. Så maten är alldeles sagt klar. Ska du ha lite Halloween-party så tycker jag att du ska prova att göra mina läskiga smördegsfingrar fyllda med tapenade. Och det klippet det finns på köket.se. Jag kommer tillsätta lite fräsch syra i form av citron. Vi har ju redan vin i och jag har använt matlagningsvin så det innehåller ju ingen alkohol så där behöver man inte vara orolig. Så bara lite extra citron så här på slutet. Så god smak. Sen ska vi också hacka lite gräslök för det ska vi också dekorera med. Soppan är klar och jag serverar ju i det här fantastiska pumpaskalet. Vi kommer också dekorera den med kalamatoliver som ögon, crème fraîche som näsa, chilisås som mun och så lite gräslök som hår. Så jag hoppas det kommer bli superfint. Receptet det finns på köket.se. Ha en fantastisk Halloween allihopa. Hej då!